Jag har ett ryggskott som jag inte blir av med. Alltså, det är ungefär som med min kärring då. Alltså, har hon också ryggskott? Nej, men henne blir jag inte av med. Du menar så? Så menar jag. Jo. Ja, jag har ju magsår och det är inte roligt. Alltså, det är ungefär som med min kärring då. Har du också magsår? Nej, men det är inte roligt. Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja, jag har ju knäna också. De bär mig knappt längre. Ja, så det är ungefär som med min kärring då. Ja, så har hon också ont i knäna. Nej, men hon orkar inte bära mig längre. Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja, jag har ju min nackspärr som golvar mig ibland. Ja, så när då? Man vet aldrig. Alltså, det är ungefär som med min kärring då. Golvar hon dig ibland? Nej, men man vet aldrig. Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja, jag har ju min gubbe som aldrig är annat än sjuk jämt. Är inte det också ungefär som med din kärring? Och din med, för den delen. Nej, min kärring är frisk som en nötkärna. Min med. Men hon har ju en gubbe som aldrig är annat än sjuk, eller hur? Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja. Jag har ju örat också. Så han ringer så fort jag blir kall. Nej, är det aldrig någon som ringer? Hej. Hej. Den svenska politiska debattens vågor går höga och... Kom till saken någon gång. Vi har inte hela dagen på oss. Alltså, från det borgerliga lägret kommer här en hetlevrad... Vad är det för läger du pratar om? Jag kommer inte från ett jävla läger. Det heter så. Inte det jag kommer från. Det heter Östermalm. Alltså, Åke Bula från den moderata tidningen Hög, Högre, Höger. Får jag säga någonting nu äntligen? Nej, jag måste presentera din kombatant först. Kombatant? Jag är socialdemokrat. Ja, jag vet det. Säg det då. Ja. Socialdemokraten och författaren Sven Kula som skrivit boken En vän till vänster är bättre än en hög till höger. Jag har också skrivit en bok. Det är ingen bok du har skrivit. Det är många som har haft min bok som underlag för. Som underlägg menar du? Låt oss komma igång med debatten nu. Får jag säga någonting någon gång då? Det är en pladdepajas. Ja, ja, varsågod. Jag tycker Carl Bildt spelar över att han skulle ändra frisyr nu. Han har väl inte ändrat frisyr? Nej, jag säger att han skulle ändra frisyr nu. Det betyder inte att han har ändrat frisyr utan att han borde göra det. Ingvar Carlsson, hur ser han ut i huvudet? Det har väl inte med det här att göra? Ja, som en Carl Bildt ska racka på! Han kan inte hjälpa han ser ut! Han kunde väl kamma sig ordentligt åtminstone. Han ser ut som vore son till Pigge och Gnidde. Jag skäms! Han är ju min statsminister också. Ingvar Carlsson ser ut som en fot i ansiktet. Åh, jag visste att det skulle komma. Fy fan, Malou. Och det är ingen vanlig vänsterfot, det är en klumpfot. Har ni ingen nytt att komma med? Har ni ingen fotvård i ert parti? Ursäkta mig, men har inte debatten spårat ur nu? Det är väl inte så viktigt hur man ser ut? Det är väl de politiska åsikterna som räknas. Vad säger du? Utseendet är fruktansvärt viktigt. Läser du inte Veckorevyn? Nej, det gör jag faktiskt inte. Och du kallar dig politisk journalist?
Ni menar alltså att om man sätter en stylist på Carl Bildt så kan han ha vilka åsikter som helst om han tycker ändå han är bra? Han har redan en stylist. Då förstår du hur det skulle gå utan. Ingvar Carlsson har väl också en stylist? Varför vann han inte valet sist då? Därför att han ser ut som en fot i ansiktet. Är det inte ett väldigt tjat om den där foten? Ja, det är deras tyngsta argument. Det räcker alltså inte med stylister. Nej, man måste ha förutsättningar själv också. Som Kjell-Olof Feldt. Han såg ut som en tvättbjörn. Ja, ja, men folk gillar ju tvättbjörnar. Anders Björk är ett bättre exempel. Han ser ut som en korvkiosk. Allan Larsson då? Han ser ut som en bankstrejk. Birgit Friggebo då? Hon ser ut som Woodstockfestivalen 20 år efteråt. Bengt Göransson då? Han ser ut som Pinocchio. Och med det uttalandet från Åke Bula ber jag att få sammanfatta den svenska politiska debatten av idag. Som ni märker blir personangreppen allt fränare medan åsikterna, ideologierna hamnar allt mer i skymundan. Från att ha haft en regering som bestod av en fot, en tvättbjörn, en bankstrejk och Pinocchio har vi nu en som består av Pigge och Gnides son, en korvkiosk, Woodstockfestivalen 20 år efteråt och Wibble. Vad sa ni om Wibble? Vi sa ingenting om Wibble. Du får väl hitta på lite själv också. Alltså, jaha. Loppcirkus får det bli då. Tack. Den är inte snabbast. Jaså. Inte långsammast. Jaså. Inte snyggast. Jaså. Inte bekvämast. Jaså. Inte rymligast. Jaså. Inte tuffast. Jaså. Inte bensinsnålast. Jaså. Inte billigast. Jaså. Inte dyrast. Jaså. Den är lagomast. Jaså. Tornado, en lagom bra bil. När jag ska gå på ett kalas med Ron. Springer ur omkring. Jag har hår och makeup som ska fixas. Skor, parfym och kjol. Så sen, Ronny är klar. Han står så snällt i vår tambur och väntar. Påklädd och fin ser han på mig. Ronny är klar.
Hej på dig, mäklarjävel. Firman har stängt. Jaså, det stod öppet på dörren. Dörren stod öppen menar ni? Ja just det, då kan det ju inte vara stängt. Jo då, men vi öppnar igen när ni har gått. Hur ska jag kunna veta det? Ring och fråga. Vart då? Hit. Svarar ni då? Inte om det är stängt. Då får ju inget veta i alla fall. Ni får väl ringa när det är öppet. Ja då kan ni lika gärna komma hit. Ja visst. Varför är det ingen som svarar när det är stängt? Ingen här då. Är det bara folk här när det är öppet? Ja. Ja då är det öppet nu. Nej. Jo du är här nu. Ja jävlar. Okej. Då kör vi från början igen. Yes. Goddå, jag skulle vilja ha en våning. Ska det vara parkett centralt eller bostadsrätt? Nej, jag vill ha en mycket rockvoli. Jaha, det har vi flera sorters, men då måste ni flytta in redan ikväll. Det behöver inte vara något badrum, för jag har redan badat. Hur har ni det med er gamla lägenhet? Jo, tack, bra. Ska ni ha kvar den eller får jag den? Nej, jag vill inte ha kvar den, för jag blir så vräkt i den. Kunde ni inte betala hyran? Kunde och kunde. Jag ville inte. Har ni under det senaste halvåret varit allvarligt sjuk, eller om jag säger illa däran? Ja, det är en viktig fråga. Ja, verkligen. Jag får en känsla av att ni försöker slinga er hela tiden. Får ni det? Ja, är inte ni mäklare? Nej, inte nu längre. Firman har gått i konkurs och här ska det bli restaurang nu. Har ni beställt bord? Nej. Det ska nog gå bra i alla fall, trots att vi är invigning här ikväll. Är det er restaurang? Självklart, sådana som jag överlever alltid. Blir det bra här? Ja. Får vi lov att bjuda på en aperitif före maten? Men jag ska inte ha någon mat. Jag skulle ha en våning. Äta måste vi väl alla göra, eller hur? Var kom gästerna ifrån? Det är stamgäster, fastskruvade i möblerna. Vem är han? Det är kronofogden, han är här och mäter ut. Asså? Ja, det är väl enda sättet att bli mätt på det stället, förmodar jag. Åh, en lustighet. Ja, ja, min kvicka dag idag, ja. Så roligt. Då får jag väl äta då. Ska vi se här. Har du något som passar en bostadslös? Tyvärr, det är för sent. Jag ska gå om ett par minuter. Gå? Vart då? I konkurs. Så tråkigt. Tvärtom, det är det bästa som har hänt mig. Asså? Ja, vem kan driva restaurang i dessa dagar? Det finns väl många som kan. Utan kök och kock. Nej, det är klart. Och vad blir det nu då? Reklambyrå. Har ni någonting ni vill lansera? Mig själv, det vore på tiden. Det tar vi hand om. Vad sägs om en stor affisch med en bild av ert ansikte och en text i rött? Alla tycker om Jan Jansson. Hur kan ni veta vad jag heter? Det står ju på dörren där ni bor. Ja. Då så. En affisch med er i helfiguren. Ni sträcker ut er armar mot mänskligheten. Och en snirklig, vit, rörande text som frågar: vad vore livet utan Jan Jansson? En bild på er tillsammans med en fin gammal dam vid ett trevligt dukat kaffebord och texten: varför inte Jan Jansson till kaffet? Det var bara ett skämt. Vadå? Lanseringen av mig själv. Ja just det, ni är er kvicka dag idag, ja. Exakt. Hör på nu, jag orkar inte med det här längre. Är det något särskilt resmål ni har tänkt er? Va? Vart vill ni resa? Resa? Det var ju en reklambyrå. Ja men herregud, den, jag har ju gått i konkurs, ni får försöka hänga med lite här nu. Det var ju alldeles nyss, det vill säga fruktansvärt länge sedan. Nu har jag en resebyrå. Vart vill ni resa? Ingenstans. Då förstår jag inte vad ni gör här. Jag kom hit för att jag ville ha en våning. En våning? Ja, en våning. Jaha, ta det bara lugnt, det blir inga problem. En bungalow på Västra Hamngatan i Budapest, kan det vara något? Annars är det ju oss kråka trevligt. Ni kan inte precisera lite, en 12 i Johanneberg, ståplats på Ullevi. Ni vill inte ha en lott, en kolonilott alltså. Eller också kanske ni kan vänta lite så får ni ärva era föräldrars lägenhet. Är ni mäklare nu igen? En gång mäklare, alltid mäklare. Men allt är det andra då? Ja, jag var tvungen att rensa lite bland mina fodringsägare. Skulderna blev för stora helt enkelt. Ja, vad skulle jag göra? Jag kunde ju inte betala, då hade jag blivit ruinerad. Men nu är de borta, jag kan ostört gå vidare. Myndigheterna står vid utkanten av djungeln och kliar sig i huvudet. Konkurs. Vilket härligt ord. Vet ni vad det betyder? Betyder? Ja, det är en förkortning. Förkortning av vadå? Komma undan nitiska kronofogdar utan risk. Så det är så. Vem
Välkomna till Blankishallen i Borstahusen och årets curling PS. Vi har kommit fram till finalpasset i kvalomgång 2 och vi har 3 lag kvar i tävlingen. Det är Nya Zeeland, gamla Sverige och en liten bit av Polen som tävlar om den återvärda platsen bredvid chauffören på bussen hem. Första matchen går mellan Nya Zeeland och gamla Sverige och först ut är svenskarna som ett bra lag. Det är Helberg och Hallberg och Dahl, 3 allmänbildade herrar som inte bara spelar curling utan äter, sover och går på toaletten precis som vi andra. Det är Helberg som lägger första stenen och han gör en bakelse. Det får han göra om ingen har gjort det förut, mitt i vårtan. Vad svarar Nya Zeeland på det? Deras lag består av en före detta regering och det är president Curling Connor som lägger stenen med våldsam kraft. Åh, där kastar sig Hallberg varra bort med knät. Det får han göra om han inte varit hemma sedan 6 igår kväll, vilken tur. Nu ska vi se på Dahl, han lägger en magsten och den är bra. Det får han göra om de är överens om det bara. Den går förbi och det blir bara en poäng. Så det är dags för president Curling Moore. Han gör en stilebenstöt i låg profil och välter långsamt efteråt. Stenen går till Conroy, så där får han göra om han inte gör någon affär av det sedan. Det räddar Helberg med en plockning. Det får han göra om han tar i hand efteråt. Så där, ja. Bara 4 poäng tack vare Helbergs listiga manöver. Se på Hallberg, en gallsten. Det får han bara göra om han har målsmans tillstånd. Det har han uppenbarligen. Den kanar rakt innan vårtan är 2 säkra poäng. Nu ska vi se om president Curling Sadler kan avgöra. Han gör hemliga tecken först. Det får han göra om han vill. Och vilken fart, men det går för långt och Sverige vinner med 8-6. Så det är dags för match nummer 2. Nya Zeeländerna ska möta en liten bit av Polen som har ett lag som består av 3 professorer. Professor Backson, professor Schwesene och professor Öst. Men det är president Conroy som lägger första stenen och den är bra. Professor Backson dammsuger förgäves. Det blir sten i vårtan och 5 poäng till Nya Zeeland. Och för polackerna kommer nu professor Schwesene. Han distraheras av president Moore som får göra så om Schwesene inte blir arg. Här kommer stenen. Professor Backson suger upp luftdrag och professor Öst sopar vid sidan av. Men väl innevald manöver och 2 säkra poäng. President Moore hälsar på professor Backson först. Det får han göra om inte de har hälsat förut. Och där kommer väl stenen? Ja, det gör den, men den är för kort. Moore springer ut och gör en påstöt. Det får han göra om han inte hamnar under isen. Men det gör han inte. Nej, det går bra. Professor Schwesene kan bara konstatera faktum och professor Öst sopar vid sidan om igen. Den här gången dock förgäves. 6-2 till Nya Zeeland. Professor Backson nu då. Han väljer en rund sten. Det får han göra om han lovar att ta med sig den hem igen själv. Och här kommer den. Den är fin. Professor Öst sopar igen spåren och Schwesene pratar förstånd med Conroy i mål. 4 poäng och 6 lika nu. President Sadler med Nya Zeelands sista stöt. Titta, han springer med och hejar fram sin sten. Det får han göra om inte det påverkar resultatet. Professor Backson försöker suga men tas bort av Conroy och stenen hamnar utanför vårtan. Men det blir 3 poäng i alla fall. Det är bra gjort. Sista stenen i match nummer 2. Professor Öst som sopar i sidan om och där kommer stenen helt överraskande för Nya Zeeländerna. Det blir vild aktivitet men de kan inte göra. Stenen kliver vårtan perfekt. Det blir 4 poäng och seger för de nedlagstippade polska professorerna. Vi är framme vid finalen. Gamla Sverige mot en liten bit av Polen. Och där skickar professor Schwesene iväg stenen innan det har börjat. Det får han göra om inte de andra är med på det. Helberg och Hallberg springer förtvivlat. Men professor Backson står redan där med dammsugaren och 6 poäng är ett faktum. Så kommer Dahl igen. Han gör en ny magsten. Det är hans specialitet. Ska det gå vägen igen? Nej, där fälls Hallberg och Schwesene. Så där får man bara göra om man har licens. Och det är Schwesene den som har. Så kommer professor Öst. Han gör en ny överraskande manöver som överrumplar svenskarna totalt. Sen går mellan benen på Dahl och fram till Backson som enkelt kan lägga in den mitt i vårtan. Oj, vilken uppvisning. 7-0 till polackerna. Nu ska vi se vad Helberg kan göra. Han verkar vara orätt laddad. Nej, vad gör han? En pajazzostöt? Jag trodde jag var förbjuden. Nej, det är den inte. Ser jag här. Den är tillåten mellan 8 och 18 på vardagar. Vilken tur. Åh, där går in. Svenskarna har vittring. Professor Backson ny på polackernas sista stöt. Oj, han gör sin berömda repstensstöt. Den får bara han göra för han har patentet på den. Otroligt svårstoppad. Helberg och Dahl är chanslösa. 7 poäng och 14-5 till polackerna. Läget verkar hopplöst men Hallberg har en chans och det ser ut som han tar den. Ja, det gör han. Han kör 2 stenen. En specialare som man bara får göra om man är ute på hal is och den ser ut att gå hem. Ja, det gör den. Helberg och Dahl assisterar elegant och får några 3 stenar i vårtan. Så där får man faktiskt göra det tillåtet om man inte kan vinna på annat sätt. 12 poäng och 17-14 till Helberg och Hallberg och Dahl och gamla Sverige. Betalt din försäkring. Björklund. Jo då, det har jag allt. Jag måste ju skydda dig och firman, eller hur? Jo, men jag har betalat. Nej, det har du inte, Björklund. Jo. Tornado har inte fått några pengar. Tornado. Alla andra har gått över till.
tornado, Björklund. Tornado? Det är tryggast så, tyckte de. Du ska också gå över till tornado. Men jag har ju redan ett försäkringsbolag. Glöm det, Björklund. Du ska byta till tornado. Annars kommer du och din lilla fina salong strimlas med marken. Ja, men jag har ju just betalt en jättepremie. Och du kommer att bli fruktansvärt pensionerad. Oförmögen, helt enkelt. Jag ska betala. Det är klart jag ska betala. Hur mycket gäller det? Försäkringsbolaget Tornado. När oron blir för stark. Nej, jag vet inte. En till. Nej, det var svårt. Men vänta. Jo, banan. Tornado korv. Nu med banansmak. Tuta, gör eld i din spis, för jag ska till stian och slakta en gris. Farluta, farluta, jag har ingen ved att tända och elda i spisen min med. Mor tuta, det tar jag med ro, då går jag till lagorn och slaktar en ko. Farluta, farluta, en ko eller gris, jag står väl ändå utan ved till min spis. Mor tuta, då är det nog bäst att jag går till stallet och slaktar en häst. Farluta, farluta, helt oavsett djur. Är veden precis lika slut, eller hur? Mor tuta, då går jag väl upp imorgon i ottan och slaktar en tupp. Farluta, farluta, jag har ett förslag. Gå ut och hugg ved och bär in den idag. Mor tuta, då går jag ändå och slaktar en gris. Jag kan äta den rå. Mor tuta, har gubben gått ut? Då kommer jag äntligen till dig till slut. Om hit är ingen slut, jag brinner så het. Far lutar ut och slaktar en get. Mor tuta, jag kysser din fot. Det smakar som nyriven färsk pepparrot. Kom hit, regeln sluta, kom upp här och kyss. Här smakar det bättre än där du var nyss. Mor tuta, jag gör vad du vill. Vad ska du väl annars ha drängen din till? Mor tuta, här kommer jag in och ser drängen sluta i kjortelen din. Farluta, han var i min blus och hjälpte mig bara att döda en lus. Mor tuta, nu ljuger du visst. Jag såg drängen sluta massera din brist. Farluta, han plockade upp den dödade lusens ihopklämda kropp. Mor tuta, i brist på bevis så går jag och fortsätter slakta min gris. Se så, drängen, sluta. Nu fortsätter vi. Du kysste mig, klämde och nöp och stod i. Mor tuta, de vildaste krav de uppfyller jag och gör verklighet av. Mor tuta, jag undrar en sak. Vad gör drängen sluta? Vad gör han där bak? Farluta, farluta, han jagar en lus
som bitit en skinka, förvisso din frus. Mor tuta, om du har fått lus, så måste du badas i balja och krus. Farluta, nu är det så väl att lusen har drägen just slagit ihjäl. Kom hit, pigan pruta med lödder och lag. Mor tuta, håll löss och ska bada idag. Farluta, behärska dig kort. Det finns ingen lus som jag kan bada bort. Farluta, här är jag så flink. Med balja och borste och såpa och hink. Så bra, pigan pruta, tag vatten och värm. Mor tuta, klä av dig, jag hämtar en skärm. Farluta, det finns ingen ved att värma upp vattnet i badbaljan med. Farluta, jag har ett förslag. Gå ut och hugg ved och bär in, tycker jag. Mor tuta, det gick upp ett ljus. Det är drängen sluta förstås som en lus. Farluta, vad syftar du på? Du insinuerar något knepigt, vadå? Mortuta, du är en filur. Du vill vara själv med din lus, eller hur? Farluta, så oförskämt prat. Du vill inte hugga någon ved, du är lat. Mortuta, en lus av den sort som du fått på halsen kan ej badas bort. Farluta, det här är skandal. Ni kallar mig lus, jag som är personal. Var lugn, drängen, sluta. Jag är bara glad. Vi har ingen ved, så det blir inget bad. Farluta, så dum och rejäl. Du vill bara alla så otroligt väl. Mortuta, så klok och så vis. Du skaffar dig lus just när jag skaffat gris. Så här, pigan pruta, kan livet se ut i Sverige en dag när som veden är slut. Jo visst, drängen, sluta. Man undrar så smått. Om ved hade funnits, hur hade det gått? Långt där borta kommer den. Den brinnande symbolen för det fulländade tv-tittandet. Låt den få ta sin tid att komma fram. Ha tålamod. Gör annat medan du väntar. Bada. Gift dig. Sortera müsli. Släpp en CD. Gör vad som helst. Bara du inte ger upp och eliminera möjligheterna för nästa stora tv-fest genom dumdristig omdömeslöshet och, som vissa andra redan gjort, börja betrakta tv-apparaten som den burk av dumhet man använder för att skapa det gamla ordspråket. Tomma burkar skramlar mest.